På lördagskvällen lyste solen. Och då hade de tagit fram utegrillen, lagt på kol och där hade de suttit och grillat korv. Och så hade de lagt en bröd och så hade de tryckt på sena, på ketchup och suttit där och druckit saft och grejs. Och ni vet att det blir lätt så när det är pojkar vid bordet att de sölar en massa, va? Det kom lite ketchup där och lite senap där och rätt som det var så välte de ett glas och mamma sa att det såg ut som en svinstia där de hade suttit och ätit. Munken och hans lillebror och pappa och mamma hade ju inte spilt.